Hur mår fordonssektorn? Det och en hel del annat ska vi prata om denna tisdag då vi passande nog befinner oss i vackra Göteborg. Varmt välkommen till Börslunch. Vi är inte bara i Göteborg, vi är också på Göteborg, Ostindien-fararen. Och eftersom man gillar fordon här i stan, vad passar bättre än att ha med oss Hampus Engellau, analytiker på Handelsbanken, och John-Henrik von Dahn, ny gäst, Kina-förvaltare på SOIC. Väldigt kul att ha er här båda två. Innan vi börjar snacka fordon och Kina, ABB börjar ju bli mer AI-het numera, känns det som. Gjorde en affär med Nvidia igår. Kan du förklara den lite kort? Ja, men det gäller ju datacenter och det största problemet man har där är ju krafttillgången. Så att ABB är ju mästare på medium voltage och kraftförsörjning här. Så att man ska samarbeta om det och det tror jag kommer bli bra. Ja, spännande tider. Vi är på en historisk båt, som sagt, många känner till den, men alla vet kanske inte att den ägs av entreprenören Stefan Björk, stor inom shipping och Green Carrier-gruppen som han driver. Han kör också en Kina-fond, eller äger också en Kina-fond som du rattar. Hur mår den kinesiska börsen just nu? Den mår väl fint, måste jag säga. Kollar du till marknaden så har börserna i Kina gått mellan cirka 15-30% och även IPO-marknaden är mycket kraftigare än förra året. Sen har det ju varit lite turbulent, såklart alla känner till tullarna där. Men för oss som Kina-förvaltare är det kul tider. Vi återkommer till Kina, tänker jag, och förstås fordon som vi har utlovat. Men jag vill först då nämna Ericsson som har rapporterat idag. Slagna förväntningar, en rekordkassa som på något sätt ska återföras till aktieägarna. Och positiva utsikter gör att aktien stiger över 10% idag. Och så här sa vår analytiker Peter Hedlund om rapporten. Ja, det är klart att man tappar ju på omsättningen, men det var ju också väntat. Men man håller ändå emot förhållandevis bra, tycker jag. Det är Nordamerika som har väldigt starkt i jämförelsekvartalet som då tappar 9% till och med, medan andra marknader faktiskt växer. Men framförallt så stärker man ju lönsamheten, även exklusive den här avyttringen av Iconic. VF Bank har också rapporterat idag. Vi noterar som vanligt att de tyska kreditkorten går väldigt starkt. Aktien ser ut att falla tillbaka 3% och efter en stark historik. Eller? Precis. Sen så verkar ju Sebastian Siemiatkowski tagit till sig av kritiken som han har fått gällande den här affären i Flat. Villkoren ser nu lite mer rimliga ut och mer fördelaktiga för befintliga aktieägare, och aktien är upp över 10% idag också. Sen så har vi då problemdrabbade Profoto som faller 20% idag efter ytterligare en vinstvarning. Aktien är ner nästan 70% redan i år efter då flera vinstvarningar. Efterfrågan fortsatt svag och man nämner då bland annat lageruppbyggnad i tidiga kvartal som nu har då lett till svagare efterfrågan i det här kvartalet, och det är framförallt då USA. Det här är ju ett specifikt bolag och en specifik sektor som kanske inte rör fordon eller verkstad så mycket. Men jag tycker fortfarande det är intressant. Är det någonting du tror att vi kommer se, Hampus, att man har haft bra efterfrågan i tidigare kvartalet men att Q3 ser sämre ut för att man helt enkelt var pre-buying som skedde? Ja, men jag tror att det är lite förskjutet. Det här hände lite tidigare i USA. Där vi hade först då precis förköp. Sen började de här chippersna parkera varorna i hamnarna. Så man vill inte tulla in dem, för man hoppades på att det skulle inte bli någon tull. Så att det har varit väldigt slagigt och framförallt påverkat fraktvolymen i USA. Okay. Har du någon Kina-reflektion där? Jag antar att Kina har velat få ut saker innan tullarna också. Ja, det är klart att det har varit en del frontloading som har påverkat första halvåret. Sen får vi ju se här nu när det hettar till med lite nya potentiella tullar här. Nu ska det hetta till i studion också, för vi ska snacka fordon. Jag tänkte vi börjar med Volvo Cars förstås, både i Göteborg och Kina. Jobbiga tider nu, men nygamla vd Håkan Samuelsson gör helt rätt saker. Är det en okej sammanfattning? Ja, det tycker jag. Det är fokus på kassaflöde, lönsamhet och inte så mycket på volym. Dock så kan jag säga att vi såg septembersiffrorna här, så var de bättre än väntat. Det var plus 1%. Jag tror det var ner 9%. Lite orolig där att det har varit mycket kampanjer. Jag vet att det är mycket kampanj på bil nu. Så att bilstatistiken ser ganska bra ut i Europa. Men det är ju mycket rabatter nu. Är det nu man ska då passa på att köpa bil, även om vi inte ska köpa kanske Volvo Cars-aktie? Alltså, ja, jag ska köpa bil. Ja, det skulle jag nog göra. Det går på riktigt bra deals nu, tror jag. Jag vill prata med Volvo Cars sen, men provkör du mycket kinesiska bilar också? Ja, absolut. Jag är dessutom lite bilnörd utöver att jag följer fordonssektorn, så att ja, det gör jag. Någon reflektion om favorit som man borde testa? Alltså om man tittar på det som Geely-gruppen erbjuder, Zeekr är ju ett väldigt, väldigt bra produkt, får man säga. Klart i paritet med topp europeiska spelare, skulle jag säga.
Vi kommer till Geely snart. Men en Volvo-modell som sägs bli väldigt viktig är EX60, en elbil. Är den avgörande för liksom Volvo Cars framtid just nu? Ja, jag skulle säga kombinationen EX60 XC70 då, som är Plug-in hybrid. Alltså. plug-in-hybriden som går då 120 mil totalt sett, 20 mil på el. Den kombinationen tillsammans med Classic XC60 tror jag är viktig. Det kommer klart att det kommer vara lite kannibaliseringseffekt, men netto så tror jag ändå man får en volymtillväxt på det här. Någon Volvo-reflektioner från dig? De har en kraftig backare i ryggen som vi ska prata om lite senare här, men det är ju såklart mycket möjligheter för dem. Sen vet man inte, de kanske blir utköpta helt. Ja, precis. Aktien har gått ner 15% i år ungefär, men sektorn har väl inte gått så bra någonstans. För tidigt att våga ha köp på den här, eller hur? Ja, men så bilindex har inte gått så dåligt. Den kanske är upp 2-3%. Ja. Volvo har ju gått sämre på grund av företagsspecifika faktorer. Då. Att man klev tillbaks från en del finansiella mål. Man tog nedskrivning, man tog ett kostnadsprogram, kassaflödesprogram, det är klart. Så att jag tror marknaden sitter lite avvaktande här och utvärderar vart det här tar vägen någonstans. Väldigt mycket fokus på cashflow gäller bolaget. Jag tycker väl om man liksom bryggar det och lyfter blicken lite framåt så gör de det mesta rätt. Men jag tycker att nettot här bör vi se volymtillväxt och med en bättre kostnadsbas då, och numera EX30 i Europa så ska man kunna få upp lönsamheten. Låter som ändå är lite positiv om man vågar vara långsiktig. Men jag tänker vi har ju berört bolaget som vi ska prata om nu. Jag tänker vi ska prata om Geely. Ett bolag som ni har investerat i, eller hur? Yes. Ja, men många blandar ju kanske ihop bolaget vi investerar med TD Zhejiang Holding som är den största ägare i Volvo Cars. De börjar egentligen som en tillverkare av kyl- och frysar och sen upp till motorcyklar, och idag är det en stor fordonskoncern kan man säga. Bolaget som vi investerar heter ju Geely Auto Group och tog bakvägen in på Hongkongbörsen 2004. Och idag estimerar man att sälja cirka 3 miljoner bilar som man reviderade upp från 2,7. Och intressant är ju faktiskt att de köper ut Zeekr, som vi var inne på lite här, med sina schyssta EVs från New York-börsen. Och där samlar de det under One Geely Strategy. Man ska inte köpa ut Polestar då, som har varit så problemdrabbad. Det är ju möjligt, de kanske köper ut Volvo också, men det är ju väldigt flexibelt för dem att kunna jobba så och även kunna ha dem ute på börsen på det sättet. Jag tror för moderbolaget så är det en väldigt bra sätt att diversifiera ut och kanske ha några brand som passar bättre på den europeiska marknaden och sen kanske just Volvo och Polestar kanske de kan få in på den amerikanska marknaden, eller vad tror du? Det känns lite som det är på väg åt det hållet. Ja, tror jag. Och sen framförallt så det viktiga här tror jag, om man får lyssna på vad Volvo Cars säger, är att man ska börja dela plattformar, elektrisk arkitektur. Jag ser en möjlighet för Volvos den här Central Compute till exempel att blåsa ut inom Geely-koncernen. Även tror jag att man skulle kunna sälja en till en extern part som potential. Så att, och där finns det möjlighet då liksom för Volvo Cars del att kanske ha en kostnadsbas, precis som du säger, på 2,7 miljoner bilar vad gäller utveckling av nya modeller etc. Och det gör en kostnadsfördel då. Tror ni vi kommer se mer affärer inom bilsektorn med tanke på allting som händer? Det har ändå hänt en sak under lång tid, men att... Ja, alltså så här, det är väl två saker som jag lyfter lite grann. Jag tycker Volkswagen har strukturella problem fortsatt, väldigt mycket relaterat till en överbemanning, framförallt om man jämför dem med Toyota som är likvärdig i antal volymer, till och med Toyota är större. Ja. De har nästan dubbelt så många anställda inom Volkswagen-koncernen. De verkar också ha fortsatt en del problem med elbilsidan. Porsche har varit ut så länge sedan och sa att de ska backa bak strategin, deras kunder vill inte ha det. Men sen Stellantis. Jag är tveksam till att Stellantis-koncernen kanske kommer finnas kvar. Det kan hända att man kanske lägger ner något varumärke, säljer något varumärke etc. Även om de har många varumärken som jag gillar. Men borde det inte vara samma sak i Kina? Det känns som att det finns en enorm etablering. Jo, så är det. Det är ju en tuff marknad i Kina, speciellt på den inhemska marknaden ser vi ju mycket kommer ju konsolidera framöver och det är förmodligen de absolut starkaste varumärkena och tillverkarna som kommer finnas kvar. Sen så finns det ju mycket, ja, det är ju viktigt för dem att ta sig ut och där är ju ett sätt att ta sig in i Europa. Där tror jag just Geely ligger kanske absolut bäst till av de kinesiska i och med den långa historiken med Volvo och lokalkännedomen och även att de delar plattformar, speciellt i dessa tulltider. I princip så skulle de ju kunna tillverka Lynk och Zeekrs bilar potentiellt i Gent och även Göteborg då de får upp EV-produktionen via Volvo här. Så ett ägarbolag, Geely, som äger 30% av Geely Automotive där ni är investerade och också stora delar av Volvo.
Geely Automotive är upp nästan 50% i år, 40 plus i alla fall. Är du fortfarande intresserad av aktien? Ja, men det skulle jag väl säga. Det beror ju mycket på hur deras premiumsegment säljer. Där estimerar de att sälja 500 000 fordon i år, vilket är en stor del av deras 3 miljoner, med bättre marginaler. Och kollar på bilarna som du nämnde, så skulle jag säga att de har ju råd att satsa på tillväxt. De har bilar som jämför sig med de absolut bästa EV:sna i Europa, och kollar du 2-3 modeller framöver så kommer de både förmodligen att vara bättre standardmässigt och billigare. Så det är ju såklart en väldigt tuff marknad för de europeiska biltillverkarna, speciellt inom EV-sektorn. Avslutande bilreflektion innan vi rullar vidare mot det tyngre segmentet. Ja, men jag tror att vi har haft en bättre biltillväxt på elbilsidan i Europa, mycket på grund av att tyskarna började föra in incitamentsprogram igen. Men det är fortfarande en bit kvar, till 25%. Så är det. Får jag ha en sista fråga innan vi går vidare till Volvo, det andra större, tyngre Volvo. Hur viktig är den inhemska marknaden för de här kinesiska bilföretagen kontra liksom utanför den kinesiska marknaden? Tillväxten på EVs på den kinesiska marknaden kommer ju förmodligen sakta in, eller den kommer garanterat sakta in. De statliga subventionerna minskar. Tidigare nu så har du ju fått en grön nummerplåt som i storstäderna kostar ungefär 100 000 plus. Och då är det ju, kan det motsvara halva priset på en EV i Kina idag. Så att när det minskar så blir det ju viktigare för dem att leta värde utanför. Och där tror jag just Europa för Geely är väldigt viktigt. Nu ska vi rulla vidare. Nu tar vi stora Volvo. Kommer med rapport på fredag. Hampus, jag vill förstås veta hur din förväntansbild ser ut inför det. Ja, nej, men jag tittade faktiskt igenom konsensussiffrorna som kom i år. Och jag skulle säga att det är en väldigt samlad bild kring vad vi tror om kvartalet. Möjligtvis att konsensus är inne på att orderingången ska upp lite grann. Det blir en trade-off mellan att Europa är upp och att Nordamerika är ner. Men resultatmässigt ligger det väldigt nära, strax över 11 miljarder på ebit justerat. Och sen så kan man väl säga att Volvo har ju blivit liksom en väldigt stabil spelare. Det är inga såna här kvartal där upp och ner stort och sådär. Det har varit en medveten strategi från nuvarande ledning. När man tittar på konkurrenten Traton så blir man ju lite orolig. De sålde 16% färre fordon i september månad än året innan. Men det verkar inte som att det här drar ner Volvo, den typen av... Ja, men jag tror att det var ju framförallt utleveranserna där för International då, deras amerikanska varumärke, som var ner 57%. De har ett tufft jämförelsekvartal för att de fick en förskjutning av leveranserna förra året från andra kvartalet in i tredje kvartalet. I Volvos fall så är det tvärtom på Mac. Där har vi ett enklare jämförelsekvartal. Så att jämföra de siffrorna rakt av, det är svårt att göra. Jag tror inte Mac kanske kommer ner 20% eller något sånt där. Och överlag sett så var de bra. Och dessutom var ju Scania upp ner 1% bara i Europa. Och Traton har varit väldigt försiktiga kring Europa, och samtidigt som att siffrorna visar något annat. Då. Vad hade gjort dig orolig i Volvos rapport? Ja, men, återigen, det är klart att om man får stora resultatavvikelser åt det negativa hållet så signalerar det att man inte har kontroll på läget. Men det tror vi absolut inte, eftersom vi vet att de har taktat upp produktionen i maj i Europa. Och man ligger i rätt kapacitetsutnyttjande i USA. Så att även om vi har tapp i volym så ska det liksom inte vara allt för mycket underabsorbering fasta kostnader. Och sen så är det lite för mycket frågor om vad de kommer säga. I tredje kvartalet pratar de alltid om nästa år. Och jag säger så här, det finns ingen uppsida åt något håll att säga varken att det ska växa nästa år eller att det ska gå ner nästa år. Jag tror att det är för tidigt att säga det. Så att min gissning är att man kommer att säga oförändrade marknader, alldeles oavsett om man har en underliggande positiv bias eller negativ. Väldigt intressant. Vi vill växla över till Kina som skrämt slag på börsen i fredags då Trump gjorde ett utspel om 100% tullar, i princip en blockad som man sedan backade från innan helgen var slut. Sällsynta jordartsmetaller i centrum för den här dispyten. Några tankar kring den från dig? Ja, men det är väl två stora, de absolut viktigaste makterna idag som visat upp fjädrarna lite, får man väl säga det som. Ja. Och Trump har väl kanske en lite annorlunda approach där han har en grupp väljare som han behöver catera till, och såklart nu i valen här så behöver han ju då kan han använda Kina lite som ett sätt att få... Men Kina verkar ganska sturska. Ja, det de går in på är väl att de begränsar export till Kina som är väldigt känsligt just med halvledarna.
och tillverkningsutrustning på halvledarna. Och där är ju Kina lite arga för att det finns ungefär 3000 bolag, eller entities, det kan vara privatpersoner också, som står på den listan. Och Kina åt andra hållet har ungefär 900 entities. För att möta det då så har de satt kraftiga exportrestriktioner på de ovärderliga eller livsnödvändiga jordartsmetallerna idag. Och det är ju såklart inför den sista slutförhandlingen inför 10 november, att man måste lägga upp lite grejer på bordet innan för att kunna skapa sig ett lite bättre förhandlingsposition, ska vi säga. Är det här något som håller dig, verkstadsanalytikern, vaken om nätterna, att liksom handelskriget ska blåsa upp igen och rita om kartan för dina bolag? Man kan väl säga så här, vi i mitt team har väl någon form av förhoppning eller prognos, tro, kalla vad du vill. Va? Men nästa år så är det mid-year election i USA. Frågan om man har råd att kriga jättemycket med handelskrig då. Vårt bett är att man vill ha saker och ting på plats. Man vill ha lite mer finanspolitiska stimulanser. Konsumenterna ska vara glada, småföretagen ska vara glada och rösta på Trump. Och sen så på det så kommer räntan komma ner lite grann. Så det bör liksom kicka igång lite grann, snarare än att det ska vara full turbulens hela nästa år. Det är vissa som tror det. Och Kina då, vad vill de? Vill de få ett snabbt slut på det här, eller har du någon? Jag tror väl att det är bättre att det tar lite tid för dem. För om du ska liksom hålla de här avtalen så är det bättre att du kan förhandla under ett tag så du kommer fram till någonting som båda parter kan komma överens över en lite längre tid för att skapa någon sorts säkerhet på marknaden. Kanske till skillnad från det Europa var nere i ovala rummet och kanske blev lite armbrytning och så fick man signa någonting lite snabbt och lätt som man kanske inte vet om man kan hålla eller hur det kommer gå. Så att man kan se det positivt också, att det drar ut lite på tiden. Förhoppningsvis får man en längre säker tid framöver. Påverkar det här din förvaltning på något sätt, vilka bolag du väljer eller liksom vilka risker du? Ja, självklart så. Men vi har väl en långsiktig bild på Kina när vi förvaltar. Så att, men sen är det ju klart att det skapar ju vålla på marknaden för oss. Och det vill man ju undvika. Så att approachen på Kina är väl att ekonomin är väldigt långsiktig, aktiemarknaden kanske är lite mer kortsiktig. Så att där kan vi behöva ibland sälja av lite bolag som vi haft en extremt kraftig uppgång på kort tid, även om vi tror på bolaget på 3, 4, 5 år framöver. Vi kanske hinner prata om ett sånt snart, men jag vill runda om med lite SKF om vi ändå står i Göteborg och snackar. Det sista problembarnet som ska bli ett nytt Trelleborg, Sandvik, som omstöpt och räddat. Vad säger jag så? Nej, men alltså, vi gillar SKF. Vi ser ju väldigt mycket likheter med industridelen i SKF med Trelleborg. Vi tror också att det kanske finns en förvärvsagenda i det här bolaget själv, när det är ett eget bolag. Samtidigt så finns det en risk att notering av Automotive kan resultera i en väldigt låg värdering, lite grann som Alleima. Däremot så tror vi att det är i så fall ett tillfälle att investera i Automotive. Vi tycker att tittar man lönsamhetsmässigt så ligger de bättre än många underleverantörer om man tittar på snittet. Och vi pratade inte om det, men de har ju en väldigt bra exponering mot just elbilar. Och det segmentet, jag tittade faktiskt nu på prognoserna, det ska växa med 16% per år fram till 2030. Det vill säga från 11 miljoner bilar globalt förra året till kanske 30. Jag tror Kina kommer vara en 15-16 miljoner bilar av det där då. Men det gör att den här Automotive kanske kan växa 3-4% organiskt framåt 4-5 år. Och det är bra för bilunderleverantörer, skulle jag säga. Kul ändå. Ja. Gör han ett bra jobb, gamla SAS-chefen? Ja, det tycker jag. Ja, det var ju många som var lite förvånade när det presenterades. Jag tror att huvudmålet här har varit att få SKF att bli ett mer marknadsorienterat företag än ingenjörsstyrt. Och då tycker jag, det har ju lyckats med, tycker jag, om man tittar hittills då. Sen får man ju som analytiker, man får ju höra vad de säger, sen får man gå ner och räkna och titta på datan. Och då kan man säga att strukturellt sett så har de höjt lönsamheten. De har fortsatt klättra lönsamhetsmässigt trots att de har haft negativ organisk tillväxt. Pratar man med bolag så säger de att det innebär inte att man ska ha en bra hävstång i vinsten när volymerna kommer. Det talar för sig, tycker jag. Och den här uppdelningen tror jag är bra. Allra sist, vi frågade ju Hampus om ABB och AI, men du, John-Henrik, äger en annan AI-raket. Vi kan väl kalla Alibaba för det. Ja, Baba. Ja, nej, men det har ju gått, den har ju gått nästan 100%. Sen så var den uppe väl 180 här nyligen, så kom Trumps utspel här i fredags. Så har väl kommit ner på nivåer runt under 106-150 idag, vad det var ner idag. Ja, men de växer ju såklart inom AI. Deras Intelligent Cloud, som är likt Amazon Web Services, växer med över 20% year on year. Sen så har de även haft bra
försäljning på det som motsvarar Amazon då, där du handlar. Och de hade en bra den handelsfestivalen, vad är det, 16-18, det kanske är fel, det är lite lustigt för det är deras konkurrent som kom på den och då måste de såklart gå in där och köra. Så det blir lite intressant även att se Singles Day då, 11 november, som alltid är en stor handelsdag i Kina. Kommer det bli som i Kina, som i USA, att du har liksom 5, 6, 7 stora bolag som är de enda man kan investera i? Ja, där har ju Kina kört lite den andra approachen, att man går in och faktiskt reglerar de här bolagen som Alibaba. Så det finns väl mycket potential i tillväxt. Man ser väl mer eller mindre Alibaba och Tencent som kritisk infrastruktur. Infrastrukturen kanske inte sker på vägar idag, utan det är väl via nätet. Och alla använder ju både Baba och Tencent i princip dagligen i Kina. Så att det öppnar ju upp för andra uppstickare. Så att jag tycker väl inte att man kan ta den approachen och gå fullt in i som med de amazing i USA liksom, utan i Kina såklart ska man vara med på den resan med dem, men man måste också leta annan innovation. Vi är glada att ni har varit med på den här resan på härliga Ostindien-faran Hampus Engela och Jan-Henrik von Dan. Väldigt roligt också att ni tittat. Vi stannar i Göteborg även imorgon. Det blir lite fastigheter och lite krediter. Häng med oss då 11:45. Tack för oss. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.